Jag heter Jennica Trelenius och jag jobbar som sophämtare här. Och jag har jobbat här sedan februari 2012. Det bästa med att jobba är att man alltid två och två jobbar alltid tillsammans. Sen är det roliga arbetskompisar. Så det är väldigt kul och vi skojar mycket ihop och så. Så tar vi raster tillsammans och fredagar käkar vi alltid ute tillsammans. Så det är väldigt kul. Den största utmaningen för oss kan vara när vi ska backa mycket. Det kan vara mycket trångt och svårt att komma in på många ställen och så. Så kan det vara mycket trafik och barn som springer omkring och så det är lite spännande varje dag så. Jag heter Hampus Båt och jag jobbar här på Borås Energi och Miljö som sophämtare och har gjort det i ungefär 1,5 år. En arbetsdag för mig börjar klockan 6 på morgonen och då åker jag ut och börjar på den delen av vårt distrikt som ska köras för dagen. Och då kör vi både lite villor och hyreshus innan vi åker ut till Sobacken för att tippa. Det viktigaste som vi bidrar med det är att hade inte vi kört våra distrikt och kört hem våra sopor så hade det blivit ganska mycket sopor ute bland folk i stan. Det bästa med att jobba här det tycker jag är att kollegorna och det är bra arbetstider och